11.55. Peter ska beräkna 100 multiplicerat med 9.45. Och vilket håll och hur många steg ska Peter, eller Peter, flytta decimalt komma? Beräkna svaret. Så har vi 100. Multiplicerat med 9.45. Vi har två nollor och det är 100. Så ska vi flytta den här två gånger. Åt vänster, åt höger menar jag. Så har vi 945 är svaret. Mm. Så för att svara på A, det är åt höger. Två gånger åt höger och sen 945 är svaret.